Nu ska se om den här kommer att funka. Så där, ja. Jag använder jag. Pricka in punkterna A, 5 och negativ 2 och sen B, 0 och 7, C, negativ 3 och negativ 4 och D, negativ 6 och 0 i ett koordinatsystem. Så det ska vara samma koordinatsystem. koordinatsystem. Okej, okay. A, oh, X är positiv och Y är negativ. Det betyder att vi är i den här kvadranten. Okej, okay. vi tar det. Negativ 5 och positiv 5. 1, 2, 3, 4, 5 och negativ 2. Här är vår punkt. Och så skriver jag A oh, där och B som jag sa i förra videon när x är noll då befinner sig eh, punkten i, i axeln som ni tittar här nu då här är min punkt här där är B då skriver jag skriver B jag ska prova om jag kan så eh, och sen C negativ 3 och negativ 4 det betyder att x befinner sig i den här den här axeln. och y betyder att det befinner sig i den här axeln, alltså nedanför origon. om ni tittar nu så det ska vara negativ 3x här och sen negativ 4, där är det. Och då har vi D nu då, negativ 6 och 0, det betyder att x är negativ och i är noll. Så det befinner sig i den här punkten. Och då klickar jag här. Så, så A, där, A där, B och C och D